track guy or racing her. Bekräftar att kontrollytor fungerar. Två är klar och tacksam. Tre är klar och tacksam. Ettan taxa. Han taxar. Jag taxar. Jag har en teori i alla fall, men jag kan ta den. Startklaff ute, luftbroms inne. En minut, två sekunder alltså. Ja. Då. Startklaff, luftbroms inne. Det är klar. Två klar. Broms på. Passar i botten. Och nu kör vi. Det gör vi. Jag insåg att jag har nog lite lättare last än vad Erik har, så. Roterar. Tre roterar. Ställ upp. Där har vi mitt lilla flygplan. Jag tycker det är elakt av Carl Blid att inte låta mig flyga den där prototypkärran som står på marken istället. Jag insåg också att jag gjorde en sväng som inte var helt nödvändig. Men jag saktar ner lite och fortsätter längst med kusten i höger sväng då. Jag går in framför dig. Kanske. Jag tar ser till att ta en väldigt långsam sväng, så det inte blir problematiskt för dig att göra, helt enkelt. Jag säger 2000 och ta sikte på de här höghusen där precis vid stranden. Jag har er, så jag fäller ut klaffarna lite för att
Vapen och så att tala om öppet förverkan i palit för mig. Du kan fortsätta gå ut med målet, jag har er i sikte. Yes. Du vill ha en höjd på 10 000 för att kunna bomba, va? Ja, det blir bra. Ja, då siktar vi på det. Målön i sikte. Är du med oss två? Ja då, jag ser er. Ja, då har du av till 90%. Vem är det som ligger högt och vem är det som ligger lågt? Ja, han planade ut så att jag hamnade lite ovanför. Snabbt. Jag ligger din klockan. Ja, jag har det. Nej, 11. Det är svårt att gå från väl intrimmad stigning till plan. Ja, herregud. Kraft till dödsstrålen. Tjurup kräftar en master arm på sikte på förbereder för bombanfall. Master arm på sikte på. Jag kan väl fokusera på fiendens bas till den början då. Ja, jag försöker ta fartyget, moderskeppet. Jag försöker fälla bomben så nära så att vi skrämmer bort pjäsbesättningen nära pjäsen som finns i närheten av basen. Det är bara att du säger till om du vill ha bomben mot fartyget. Fattat. Ja, jag har ju raket, jag kan ju gå in på fartyget efter er, så att säga. Efter.
Kommer någon av alla de här båtarna också? Ja, men de tar man ju med akan. Ja. Vem är det som ligger min klockan 6? Ja, det är jag. Ja, ja, vänta, nu ser jag. Jag insåg att jag hade sänkt. Jag vet inte riktigt koll på där nere ligger du. Jag har inte riktigt koll på min angle of attack, men vi kan ju alltid traila om inte annat. Jag har landningsalfa nu, det känns inte så. Ja, det går inte så mycket fortare. Nej. Jag vill inte ligga på full gas heller, för då är det risk för att man tappar bort varandra. Mm. För att inte tala om att den drar väldigt mycket soppa då. Jo. Soppa är i alla fall en sån där som vi har gått om. Ja, men vi har ju kört det här uppdraget och med tankarna tomma, menar jag. Vi har inte Puffin med oss idag, så nej, vi är inte orolig. Ja, i alla fall visuellt på målområdet. Pruder har visuellt på hamnen och viken. Dyker du nu? Yes. Ska ja, vi... Jag kommer gå in i en lite brantare dykning mot Kristens bas. Jag stannar här. Ja, jag stannar också upp ett tag. Det är bättre med bombningen. Okej, okay, men jag går mot... Jag kan gå och börja gå mot fartyget då. Gör så. Gör det. Har visuellt på fartyget som lämnar hamnen. Jag ser speedbåtarna på och sticker iväg också. Jag har fattat speedboats med en sekundär måltavla. Men glöm inte, bonus! Sekundär betyder att jag sparar en automatkanon. Shooter har visuellt på fiendens basbyggnader. Ser elden. Så, jag går ner. Jag dyker framfall. Jag har uppfattat. Shooter dyker framfall. Dykbroms. Stucka siren. Fan. Jag fick en full träff. Hur fan är det möjligt? Var båten död bomb. Eller? Ja, men det var mycket skada. Det var en bomb bara. En bomb iväg. Yes! Den är död. Bekräftar. Båten är död. Airfix fick inte träffa med bomb. Jag har tre bomber kvar, då ska vi se. Det var den här compounden, va? Jag håller på med den. Jag går in för en vektor till.
Det verkar också vara tre stycken små båtar som bandet inte har lämnat. Jag går mot luftvärnet tror jag. Jag har fattat. Jag går in med bomb nummer två mot compound. Jag har färjan här. Ska vi se om den går och... fuck. Jag bryter. Oh fuck. Tror du har tagit träffar? Träffarna är hur ser inte ut? Allvarliga. Jag ser att du läcker bränsle. Håll koll på... Jag har fattat. Det är intressant, för jag ser inte att jag läcker bränsle. Ja, du ryker i alla fall. Ja, jag borde kunna använda raket. Jag går in mot pjäsen på... F, fullträff. Pjäsen på kustremsan är nedkämpad. Jag bekräftar att min bränslemätare verkar ha stannat, i alla fall den digitala. Nej, den har inte stannat. Den verkar ha gått igång nu i alla fall. Jag drog in med Aken. Shit. Ta träffar. Tur att gå in mot speedboat som lämnar hamnen. Perfekt. Enkelt. Jag försökte skjuta mot den här lilla personfärjan där, men den tar fan ingen skada när man skjuter på den. Två bomber kvar. Jag har bara Akan kvar. Går. Skulle jag ta dem med Akan kanske? Fan vilken jävla sväng han gjorde där alltså. Shooter har registrerat åtminstone en träff på andra luftvärnskanonen. Otillräckligt för att slå ut. Shooter, du borde gå tillbaka nästan. Du kommer inte ha soppa kvar snart. Du läcker ju fruktansvärt mycket. Okej. Jag kör ett pass till och sen så drar jag hem. Jag ska se om jag hittar. Finns det någonting kvar att bomba egentligen? Har vi någon luftvärn kvar? Ja, nära compoundet. Jag går mot båtarna. Kommer för brant. Och så shooter sticker hemåt. Fattat. Jag gör en dubbelattack. Jag ger compoundet en salva. Ja, du är på väg åt det hållet. Ja, det är typ på vägen. Finns det mycket kvar på compoundet? Jag gav... Nej, compoundet är... Oops, vad? Okej, nu blev skadorna lite värre, men vi försöker ta oss hem. Shooter brinner, kan jag bara meddela. Okej, jag kommer upp och... Nej, jag måste fälla de här sista bomberna. Fan. Oklart om den här kärnan har något vettigt fire suppression system, men... Jaja. Sista salva mot compound. Undrar om det icing-systemet är värt att ha brand. Yes. Någonting för eller skada i alla fall. Nu är jag Winchester. Planet är intrimmat för att kompensera för skadorna. Gå mot dig.
Slår ner kabintemperaturen till kall. Jag tror bränslemätaren är fullständigt whack, men... Drar du av gasen lite så vi kommer i kapp? Jag vågar inte, helt ärlig. Liksom, jag vill ha den här kärn nere på marken och hoppa ut ur den. Det är liksom, jag vill inte... Det föll någonting från... Ja, jag försöker bli av med mina vingbränsletankar. Det känns inte som att jag vill att branden når dem, nämligen. Ja, du kan inte... Tipptankarna går inte att fälla. Fan. Ah, ja. Jag har visuellt på Kirsch där framme i alla fall. Ja, jag ligger bakom det. Jag försöker hänga på så gott jag kan, men... Jag har tappat det. Hur... Alltså, det här är verkligen klassisk vision. Tappa bort en stor jävla flygande rökpelare. Ja, men du gled iväg. Ja, vi är på väg in... strax norrsidan av Kirsch. Vad surt. Det här med score, alltså jag har ju skadat grejer ganska hårt, men så länge man inte får den här förstörelsen då får man inga poäng. Raka vägen in, jag tänker inte bemöda mig med att komma in från rätt håll. Nej, det är klart. Gå rakt in. Jag följer med dig in. Något så. Som följer kära. Om jag nu inte drar förbi här lite fort. Jag tror det verkar nästan armen. Ah. Grymma ödet förvisas L39. vi har ju två stycken 339 som bara står. Har vi någon som kan måla om dem då? Ja, kanske dröjer någon dag eller två. Du kanske får köra en... Du kanske får åka en loner så länge. Shooter måste vara off. Klaffar. Landningsklaffar. Det kommer att komma in för snabbt, men det finns att göra åt det. Men det är ju, det har broms och... det är bra bit kvar. Det är lugnt. Jag tar ut ställen någonstans över bebyggelsen i alla fall. Du är som vanligt väldigt, väldigt tidig. I det här fallet så känner jag mig inte alls säker på farten, så det har mycket, mycket att göra också. Tre är... Trimmar om, för att kompensera för träffar. Det brinner då. 15 nautiska ut. Jo tack, jag vet att det brinner. Jag försöker ha det här med här på en plats som inte brinner.
kostar 900. Det ryker från ena fingern och det brinner från den andra. Det går bra för mig nu. Ja, så nära att gå i backen. Det hade varit ironiskt om du hade gjort det med tanke på att det är jag som har liksom alla skadorna, men... Gjorde du landningsställ ut? Efter alla tillandningsställ ute. Ja, det såg ut så. Vänta, ska jag kolla igen. Tydligen ja. Så det är detriment till Sumus att han har monterat på en rökgenerator på planen. Så det kan vara så att det där egentligen bara är en illfungerande rökkapsel. Tre ställ ute. Tre ställ ute. Ena stället vek sig. Det är om jag kan taxa i det här tillståndet. Det... Låt brandkåren ta hand om det där. Jag står väldigt mycket i vägen för det annars. Ja, men vi har två banor på det här. Vi får landa på andra banan. Branden är släckt nu i alla fall. Jag säger det, brandkåren tar hand om det, vet du. De syns inte, men... Alltså han står där, man skulle kunna landa tidigt på den där. Ja, jo, det är... Vi kan ju landa på andra banan för säkerhets skull. Gör så, ja. Så får vi se om jag kan... Det finns lite skotthål i glaset också. Ja, du tog den ner i alla fall. Ja, så jag lever ju fortfarande så. Ja. Han... pengasnubben i baksits, han ser inte så nöjd ut. Skulle han tänkt på innan han flög? Han antecknar febrilt. Ja. Han tar ju fram mina räknare. Ja, hur ligger du till Vision? Är du på väg ner eller? Jag är på, vad heter den här? Jag är på längs downwind, hoppas jag. Så att jag ska snart svänga bas. Ja, men då svänger jag bas nu. Ja, gör det. Över stranden här.